allihopa, välkommen till min kanal. Jag hoppas ni mår bra och jag mår bra, tack. Så idag har jag en speciell gäst med mig. Hon är en SFI-lärare och otroligt smart och kunnig person. Så idag ska vi få höra hennes tips att lära sig svenska snabbare och enklare. Så utan slösatid, låt oss välkomna henne nu. Välkommen Eva. Ja, kul att få vara med. Ja, tack så mycket. Först och främst jag vill tacka dig eftersom du är här med mig och jag vet du har försökt att komma men ändå tog du tid för mig. Det betyder mycket för mig. Tack så mycket. Det är bara roligt. Jag ska ju prata om mitt favoritämne. Ja, absolut. Ja. Så innan vi ska börja kan du berätta lite om själv. Jag heter Eva Brandsman. Jag är lärare i svenska som andraspråk. Och biträdande rektor på Addera kompetens som skolan heter, ligger i Nacka. Och jag är lärare, men jag har också arbetat den största delen av mitt yrkesliv som journalist. Så hur länge har du varit en SFI-lärare? Vi startade SFI på den här skolan för 2 år sedan precis. Och sen har jag jobbat med lite SFI tidigare och jag har jobbat på språkintroduktionsprogrammet 2015-2016 när nyanlända ungdomar kom till Sverige. Och det var ju 2015, det var många som kom till Sverige. Och det var faktiskt då som jag började jobba som lärare. Jag har en lärarutbildning sedan tidigare, men det är media och journalistik. Men då under flyktingvågen 2015 så blev jag intresserad och ville göra någonting. Och sen utbildade jag mig vidare så att jag är legitimerad lärare i just svenska som andraspråk och SFI. Men svar på frågan, SFI här 2 år, för vi startade för 2 år sedan. Men jag har jobbat på den här skolan i 4,5 år och haft svenska som andraspråk på grundläggande nivå och då var jag din lärare. Ja, absolut. Ja, det var jättebra att vara med det. Jättebra. Jag har lärt mig mycket från skolan och från det, absolut. Jag tror att du har lärt dig mest själv. Ja, tack så mycket. Okej, så nu ska vi börja med frågor. Jag vill fråga många frågor till dig. Är du redo? Jag är redo. Okej, jag har skrivit så eftersom vi har många frågor. Så första är, vilket studieteknik rekommenderar du för att prata svenska bra eller att förstå? Eftersom många personer, jag tror, de känner det är lätt att läsa eller skriva, men det är mycket svårt för att prata och förstå när en svensk person pratar. Det är mycket svårt att förstå vad säger de. Så kan du ge några tips eller tekniker, hur kan man göra det? Det finns ju ingen genväg, det finns ingen shortcut, det finns ingen genväg, utan det är att använda språket själv. Vi ser en direkt koppling mellan att vara närvarande i skolan, vara på lektionerna, vara aktiv på lektionerna, att göra sina läxor, att studera även utanför skolan. Det är viktigt. Absolut. Då når man resultat. Men det kommer inte av att en lärare talar om hur det är, utan det kommer från eleven själv. Så den studietekniken är att studera. Ja, absolut. Att göra själv någonting. Och det är också bra tips att du säger att vi måste titta på TV eller på svensk TV, Siri eller med undertext om du inte förstår vad säger de. Så det är svensk tal och svensk undertext. Då får man det både och. Det tycker jag är bra. Och nästa fråga är mycket favorit av mig. Hur kan man bäst träna uttala och minska sin accent? Eftersom det är mycket problem med mig. Jag tror jag kommer med accent, förstår du? Många personer, jag kan säga, de pratar mycket bra svenska. Men vi kan känna att han är inte på riktigt svensk eftersom de har mycket accent och uttalar inte på rätt. Det är en jättebra fråga, för det är precis som du säger. Jag tror få som kommer i vuxen ålder, inte många som kommer som vuxna till Sverige, kan träna bort sin brytning helt och hållet. Men det viktigaste är ju att brytningen ger lite färg till språket, men inte att den blir så svår så att man inte förstår. Men hur man gör, jag tänker att när man börjar studera svenska, då
ska man lägga mycket tid på att faktiskt träna det här med uttalet. Till exempel att man förstår hur man bildar ljud. Om jag tar svenska vokaler, vi har ju långa och korta vokaler och vi har ju extra vokaler med å, ä, ö. Om man tränar på hur man faktiskt uttalar de här vokalerna, att man har läpparna, man har tungan, man har munhålan. Det är lite konstigt. Allt man ska förstå hur ljud blir till. Och om man tar två vokaler som O och U, O, Y, U, då tittar man så här, O, hur gör jag? Jag har en rund ring, O, tungan åker bak. U, lite bredare U och tungan ligger ner. U. Så man tittar sig i spegeln och man tränar, det är så här jag formar ljudet. Ja, det är inte bara att säga, det måste tänka på hur kan man se ord. Det är rent fysiskt hur man gör. Absolut. Och sen har vi vokalen Y som är svår för många. Y. Bra! Det måste man också träna på. Och då är det att man ska vinkla läppen. Och då lägger man, det här ser inte klokt ut, men penna eller fingret på läppen. Y. Och det känns ju jättelarvigt. Men det är så man får till rätt ljud. Så det behöver man inte göra när man är ute på bussen eller så. Utan det kan man ju göra hemma framför spegeln. Och ta reda på, fråga från läraren, hur formar jag ljudet? Var har jag tungan? Lägger jag den mot tänderna, mot läppen? Förstår du? Ja, så att man fysiskt lär sig hur man formar. Vi ska träna på muscles. Det är som muscle exercise, eller hur? Så därför du kan uttala bättre. Och acceptera långa och korta vokaler. Det är det som är den stora skillnaden. Absolut. Okej. Vad tror du var det vanligaste misstaget ni elever gör när de lär sig om svenska? Det är att man, när man lär sig språk, tror att det måste vara perfekt innan man börjar prata. Och det behöver det inte vara. Absolut, förstår. Eftersom alla, jag kan säga att jag tror jag måste vara perfekt, men man inte kämpar för det, eller hur? De inte tränar mycket. Så jag förstår, det är rätt. Att våga. Så misstaget skulle i så fall vara att inte våga använda, även om det bara är hej, hur mår du? Att man säger det och att man vågar använda det man kan. Absolut, precis. Nästa fråga är, vilka resurser utanför klassrummet rekommenderar du för självstudier? Till exempel, många personer de är inte i Sverige och de vill lära sig svenska. De kan inte gå SFI eller så de vill lära sig svenska på hem. Så vad rekommenderar du? Alltså jag tycker att jag märker så stor skillnad på elever som kommer, som kanske varit i sitt hemland och sen kommer hit, som har tränat på Duolingo. Det är ju ofta väldigt konstigt innehåll i Duolingo. Men man tränar och man får en förståelse. Det är stor skillnad när jag märker att man har tränat. Så Duolingo rekommenderar jag i all sin konstighet. Det finns en annan app som heter Hej Svenska. Hej Svenska 1, 2, 3, 4. Som är på olika nivåer. Med gratis. De är ju gratis båda. Så de kan man träna på. Det gör faktiskt stor skillnad. Och sen kan man, det finns ju massor på YouTube. Så det är en stor skillnad. Men också söka på YouTube och liksom lära sig svenska. Så och sen finns det någonting som heter, som jag precis har lärt mig, det heter TalkPal. TalkPal. Och det är en AI-kompis. AI-kompis. Förstår du? Så att man, det här kostar lite pengar, men man kan prova gratis en månad, tror jag. Då kan man då väljer man språk och nivå. Och då har man en chattkompis som också korrigerar det, som man också kan ringa till och prata med. Det är väldigt bra. När man har ingen person, absolut.
nästan. Det är bra. Okej. Jag tycker ju att det är som jag sa, att titta på film och titta på TV. Och jag är ju journalist. Jag tycker det är jätteviktigt både för språket men också för att hänga med i vad händer i Sverige. Så att man rekommenderar 8 sidor som är en nyhetstidning som har 8 just sidor. Men det finns det funkar bra. Absolut. Men den finns ju digitalt såklart. Och där är det nyheter på lätt svenska. Väldigt lätt svenska. Och man kan också lyssna. Det är en AI-röst. Men man kan lyssna på den. Sen har vi nyheter. Det heter nyheter på lätt svenska på Sveriges Radio. Det är Radio Sweden. Nyheter på lätt svenska. Där är det varje dag nyheter som är på lätt svenska. Man lyssnar på en radioreporter, men man kan också läsa texten samtidigt. Det är perfekt. Du kan lära sig svenska med information om Sverige. Det är perfekt, absolut. Och SVT, Sveriges Television, har också nyheter på lätt svenska. Och då har du ju bild, text, och det kan du också se flera gånger. Och då är det på play-tjänster. Det är perfekt. Så det tycker jag att man ska lyssna på och läsa varje dag. För då får man mycket språk. Man får inte... det är inte för barn, om man säger så. För ofta i början så läser vi barnböcker och det är ju bra för att få flyt i läsandet och lära ord. Men då blir ju innehållet riktat till barn. Vi är vuxna, vi vill ha ett ordentligt, riktigt innehåll. Där bara språket är anpassat och ett lättare språk, men innehållet är lika komplicerat som den här världen vi lever i. Och vi kan ha bättre, jag kan säga, ordlista. Absolut. När vi läser bara barnböcker, det är lite, jag kan säga, limited. Begränsat. Och här får du ett ordförråd och ord på just politik, krig och konflikter, klimatförändring, kultur, kultur. Absolut, kultur, sport, väder, allt som vi pratar om. Och jag säger också så här, vad jag rekommenderar, det är att ha alltid en anteckningsbok. Skriv ner, samla ord. Skriv ner och samla ord. Absolut. Och repetera. Repetera varje dag. Men vilka ord har jag fått idag? Repetera. Det är viktigt. Bara skriva, det funkar inte bra. Men skriva och repetera, det är viktigt. Och försöka göra egna meningar med orden. Och använda dem. Perfekt. Svåraste sakerna med svenska att vi byter ord. Absolut. Okej, nästa fråga är: hur viktigt är det att umgås med svenska personer när du kommer att lära dig svenska? Är det viktigt, vad tror du? Att bli flytande, jag kan säga. Flytande? Det där är svårt, tycker jag, att säga någonting om. Jag tror jag vet att det är en enorm hjälp om man har svenska personer att prata svenska med. Även utanför skolan. Men jag vet ju också hur det är i Sverige. Svårt att få den kontakten med sina grannar så att man sitter och pratar på samma. Har man den kontakten med grannarna så går man gärna över på engelska. Absolut. Så det där är ett problem. Och jag tycker alla säger att det är ett problem. Jag får inte prata tillräckligt på svenska med svenska människor. Absolut. Eller som har svenska som modersmål. Man kan ju göra så att man går med i en organisation, till exempel Kompis Sverige, och skaffar sig en språkvän så att man träffas och pratar. Gå på språkcaféer där det är ju ideellt, där människor träffas och pratar. Men alltså jag vet inte om det fungerar i verkligheten, men om man har barn på skola eller om man går på gymmet eller man går i någon förening eller grannar, så skulle vi kunna prata svenska med varandra. Alltså inte bara umgås för att lära känna, för då pratar vi engelska. Utan kan vi
prata svenska. Så jag bjuder på kaffe. Ja, absolut. Och dricka kaffe. Och kanske du har ett språk som den andra vill träna. Ja. Skulle vi kunna byta? Absolut. Det kan vara. Det kan vara. Ja, jag vill gärna träna min franska till exempel. Så jag skulle gärna ha en språkvän. Okej, vi pratar en timme svenska eller en halvtimme svenska. Och sen pratar vi franska. Ja, perfekt. Alltså byta. Absolut. Och när vi pratar absolut, det är också viktigt att gå språkcafé. Jag har varit till språkcafé och det är jättehjälpsamt till mig. Många personer, de är jättehjälpsamma. Jag kan också rekommendera alla som här i Sverige måste gå till språkcafé. Alla personer, de är jättehjälpsamma. Man kan ju lätt, alltså det är inte lika för alla, men när man flyttar till ett nytt land så kan man lätt känna sig ensam. Och då på språkcafé, man får faktiskt vänner. Och man får umgås, man får vara social och man får just träna. Det gör absolut ingenting om man gör fel. Man ska inte göra några prov, man ska inte få betyg. Det är inte läraren som säger nu ska du tänka bekvämt, utan det är för träna och bli bekväm. Bara lite vila och lyssna vad säger de och prata lite så du kan känna bekväm. En trygg plats för dig. Ingen vad ska man säga? Ingen press. Absolut. Sen tycker jag också om, det är många bibliotek som har läscirklar där man bjuder in så att man läser en text tillsammans och pratar om en text. Och det är jättepopulärt också. Det är superbra. Okej.